God morgon allihopa och välkomna till en ny video. Om du är ny på kanalen så tryck gärna på den röda prenumerationsknappen så blir du en del av kanalen. Idag tänkte jag vlogga och det är ingen vanlig dag för det är Theodors födelsedag. Men tyvärr så startar inte den här dagen riktigt som vi hade planerat. Jag ligger här i sängen och bredvid mig så har jag Theodor men tyvärr så är han sjuk. Mina barn är aldrig sjuka, alltså jag menar verkligen aldrig. Men just idag så vaknar Theodor med feber. Så det var inte jätterolig start på sin födelsedag. Jag tänker att han får stanna hemma, han har inte riktigt vaknat här bredvid mig. Melissa har gått till skolan och Jens har gått till jobbet. Så det blev ingen sång på morgonen heller. Jättetråkig födelsedag. Han har vaknat lite här bredvid mig och ligger och drar sig lite. Det får man i alla fall göra på sin födelsedag, eller hur? Mm. Så himla tråkigt, men vi får väl se hur du mår under dagen. För vad är det du har önskat idag att vi ska göra? Åka till Pizza Hut. Åka till Pizza Hut och äta middag. Så vi får se om du orkar det. Du kanske orkar det lite senare idag. Vi får se hur mycket feber och så du har. Mm. Men jag tänker i alla fall att jag ska gå upp och kanske fixa någon födelsedagsfrukost till dig i alla fall. Har du någon önskemål vad du vill ha? Mm, inte riktigt. Inte riktigt. En smoothie kanske? Mm. Ja. Så vill du ha dina goda skorpor så har du ju förut. Mm. Så en födelsedagsfrukost ska vi väl i alla fall få till fast de andra redan har åkt. Men att vi inte sjöng på morgonen det berodde faktiskt inte på att du var sjuk, eller hur? Nej. Jag ville inte. Nej, då ville inte att vi skulle sjunga för honom nu på morgonen. När ville du ha dina presenter? Ikväll. Ikväll vill han ha sina presenter. Och det är ju Theodors dag så att han får bestämma hur han vill ha det. Jag inser ju att jag måste sjukanmäla Theodor också. Så jag ska gå in och göra det här på Skolsoft nu. Jag bäddade sängen lite snabbt. Öppnade upp fönstret för att få in lite frisk luft. Theodor har gått och satt sig vid datorn. Och jag ska gå och ta en snabb dusch. Eller inte jättesnabb för jag behöver faktiskt tvätta håret. Jag är jätteflottig i håret. Så jag ska gå och ta en dusch. Tvätta håret. Göra ordning mig. Och sen gör jag frukosten. Theodor vill inte ha frukost riktigt på en gång. Så då hinner jag duscha så först. Så gör jag frukosten. Är du redo för smoothie? Ja. Ja, jag har duschat. Så jag är klar. Får du ta fram de bären du vill ha i frysen då? Du brukar ha dem översta. Du kanske vill ha en sån här grön smoothie idag när det är din födelsedag. Ja, det är kul. Nu får vi se vad vi har. Björnbär. Ja. Och sen hallon. Hallon. Jag tror vi har passionsfrukt också i den där andra öppnade. Den här. Mm, det kan vi ta. Ja. Är du redo att göra smoothie? Det är jättemånga på Instagram när jag tar bild på mina smoothies som brukar fråga vad jag har i. Så här kommer då vad jag brukar ha i. Och jag brukar blanda lite olika bär. Idag har jag passionsfrukt. Björnbär då. Det var ju du som valde i frysen. Och sen hallon. Men ibland har jag också mango och ananas. Och kanske tar bort någon av de här andra. Men det är ungefär de jag brukar varva mellan i alla fall. Sen brukar vi bara ha vaniljyoghurt till de här bären innan vi mixar. Men nu tog vi ganska mycket bär så du får ganska mycket yoghurt. Ja. Sen använder jag bara en sån här stavmixer. Förut hade jag en sån här blender eller vad det heter. Men jag tycker att det är bättre att göra med stavmixen. För jag tycker att de där blenderna är ganska dåliga att göra frysta bär i. Så att jag brukar göra med den här. Smurren är klar. Skål, grattis på födelsedagen. Simpel frukost, men det här är det du väljer om du får välja. Vad har du valt till smoothien då? Skorpor. Skorpor. Skorpor och smoothie, det är till födelsedagsfrukost. Och du vill inte ens äta den med mig? Nej. Nej, du vill gå upp på ditt rum och äta den. Så det får du göra. Jag ska ta min smoothie och gå upp och jobba lite så kan du sätta dig vid datorn eller vad du vill göra. Mm. Om ni ska göra en sån här smoothie så rekommenderar jag att man har bären frysta. Jag tycker den blir så mycket godare när den är iskall. Men min man han gillar inte när det är iskallt. Han tycker att det han får brain freeze. Men jag dricker inte smoothie om det inte är frysta bär. För jag gillar inte när den är lite så här halvljummen. Utan jag vill ha den så här iskall. Och sen så dricker jag alltid med ett så här tjockt sugrör så att det kommer upp. Något som jag tycker är väldigt
trevligt med Theodor, det är att han är väldigt enkel att göra nöjd, som ni märker. Alltså det här är hans val, det här är det han vill ha, och är jättenöjd med det. Det är samma sak med hans önskelista inför födelsedagen. Alltså förra året önskade han sig, eller om det var i julklapp, då önskade han sig en nyckelring och strumpor. I år har han önskat sig någon liten så här borste från Fyndiq. Något år så stod det lite enkla saker och sen stod det övrigt. Så man kan ju välja något på övrigt på önskelistan. Men han är enkel på det sättet, så det är skönt. Nu sitter han och spelar dator. Jag tror att febern är lite bättre än när vi vaknade i morse, så det känns bra inför kvällen om vi ska kunna åka till Pizza Hut. Jag tänker att jag ska jobba lite. Så jag har tagit fram datorn och iPaden. Jag tycker det är jobbigt att sitta på mobilen för det är så himla litet. Så då, jag använder datorn när jag redigerar såklart. Och iPad ibland om jag svarar på jobbmail och sådär. Jag hade en del jobbmail jag behöver ta tag i. Så det tänker jag att jag ska göra nu. Hörrni, det börjar bli dags för lunch. Klockan är snart 12. Jag har jobbat klart. Jag har svarat på massa mail. Jag har redigerat videon som ska upp idag. Det är en jättemysig video med mig och Anna. Där jag grillar Anna lite. Jag hoppas att ni tittar på den. Alltså det är jättekonstigt. Men de senaste gångerna jag laddade upp videos, två senaste gångerna, alltså då har jag knappt fått några visningar alls. Alltså jag vet att visningarna har sjunkit sen Melissa inte är med. Och det har kommit en ny publik och så, det tar ett tag att bygga upp. Och jag är okej med det. Alltså jag gör inte det bara för visningar. Så jag tycker att det är ganska roligt att hålla på med YouTube och sådär. Även om det är tråkigt att inte få lika mycket visningar som förut. Men jag har inte brytt mig så mycket. Men två senaste videorna, det var katastrof. Alltså det var typ 2000 visningar på den senaste videon. Och det brukar jag ha på de två första timmarna. Så att jag vet inte, det är någonting med algoritmerna som inte stämmer just nu. Men videon jag lägger upp idag på mig och Anna, den är jättemysig. Så jag hoppas att ni tittar på den. Men i alla fall, vattenflaska, jag är väldigt törstig. Och det blir rester till mat idag, till lunchen. Och så det blir spaghetti och köttfärssås. Ja, det blev dags för lunch. Är du hungrig? Ja. Klockan är över 12 nu, så att det var verkligen dags för lunch. Känner du dig bättre eller känner du dig lika som i morse? Jag känner mig bättre. Du känner dig bättre? Du känns faktiskt inte varm längre. Det är bra. Och jag fryser inte längre. Nej, du hade ju som frossa i morse. Så det är bra, då kanske vi, om du orkar, du får ju avgöra själv. Orkar gå ut och äta sen ikväll i alla fall. Det tror jag kommer att orka. Det tror att du kommer att orka. Ja, vi får se. Men vi hoppas det. Efter maten tänker jag i alla fall att jag behöver åka och handla lite. Ska du hänga med då eller ska du stanna hemma? Jag vet inte. Fundera lite på det medan vi äter. Men ni får hänga med till affären sen i alla fall. För jag såg att vårt kylskåp var helt tomt. Så vi behöver verkligen fylla på. Jag sitter i bilen och ska åka och handla. Jag har inte skrivit någon lista. Så det kommer bli sådär. Men jag orkar inte skriva någon lista. Jag kommer ångra mig när jag är i affären. Theodor fick stanna hemma. Han är ju ändå lite hängig. Så det är onödigt att han går ut när han inte behöver. Dels för andra men också för sig själv. För jag tänker att han ska pigna på sig till ikväll. Så att han får göra något roligt på sin födelsedag. Men mitt lilla problem nu är att jag hittar inte min plånbok. Och det här är så himla typiskt mig. Så jag blir så himla arg på mig själv. För jag tappar alltid bort såna här saker. Fast jag tycker att jag är en ganska ordningsam människa. Men ändå lyckas jag hela tiden tappa bort den här plånboken. Nu har jag suttit och tänkt och tänkt. Och jag vet att jag hade den i söndags när jag och Anna själv scannade på ICA. Och jag skrev till Anna och frågade om den kanske låg hemma hos henne. För vi åkte hem till henne efter. Men sen kom jag på att jag och Melissa var och handlade på måndag morgon. Så jag måste ha haft den på måndag morgon. Men jag kan inte hitta den i någon jackficka. Ingenstans. Så, jag skulle åka till Willys. Men, oj. Men, jag vet inte om man kan betala utan kort där. Så vi får nog bara åka ner till ICA och handla här i Mariefred. För där vet jag att man kan betala med Swish. Så det är superbra. Så får jag leta efter den där förbaskade plånboken när jag kommer hem. Ja, det börjar ju regna precis nu när jag kom fram. Men jag hittade plånboken förresten. Så vi kom till Willys. Vänta, jag ska visa er. Tada! Den låg i en jackficka där jag inte hade tittat faktiskt. Jag kom på den när jag satt i bilen och sprang in igen. Det blev mat för 2000 spänn. 1, 2, 3, 4. 5 kassar. Och 2 stora såna här balar med toapapper. Jag hatar att handla mat så jäkla dyrt. Bredvid Willys här så ligger ju Prins bageri. Eller ja, de har ju bytt ägare nu och även bytt namn. Och det står bageri speceri. Så jag vet inte om det är det som är deras nya namn. Men jag säger Prins bageri.
Och jag gick in och köpte kanelbulle till Theodor. Jag tänker att han kan få det till Mellis. Det är ändå hans födelsedag. Jag tycker lite synd om honom. När han sitter där hemma och är helt sjuk liksom. Men äter vi på Pizza Hut ikväll så kommer han vilja ha efterrätter. Men ja, en bulle kan han få till Mellis i alla fall på sin födelsedag. Det är lite tråkigt när man fyller år så här på en vardag. För då kan man inte riktigt så här fira med släkten och så att det blir kalas sen om vi ska bjuda på tårta och sånt där. Men nu åker vi hem till Theodor så han får sin bulle och jag ska packa upp maten där hemma. Sen hoppas jag att jag ska hinna lägga mig och vila en stund innan vi ska åka till Pizza Hut. Så här mycket får man för ungefär 2000 kronor. Massa tvättmedel, tvål och schampo. Och väldigt lite mat tycker jag för 2000 kronor. Sjukt dyrt med mat är det just nu. Usch, det är så tråkigt att handla mat. Jag ska organisera in allting här i kylen nu då. Det är väldigt tomt i vårt kylskåp. Men jag körde in bilen på gården här för att plocka ur alla påsar. Och så ska man liksom kunna köra runt gården så här. Men det står en bil där borta med släpkärra på. Där det är så här sjukt smalt, skitsmalt tänkte jag säga. Och jag insåg det för sent och jag orkar inte backa. Eller alltså, det är jättetrångt där, så det är en sån liten sväng vid ett staket. Och jag vågar inte backa där. Så jag typ bara lämnade bilen där ute på gården mitt i. För jag tänker att när han är klar med sitt packande i, han håller på att packa in något i bagageluckan, då får han backa åt sitt håll. Så kan jag sen köra rakt fram. Men det är lite pinsamt, så att jag skyndade mig in så att han inte skulle se mig. Så jag hoppas inte de kommer att plinga på här att jag måste backa min bil. Då blir det lite jobbigt. Men jag ska packa in det här i alla fall och hoppas att de inte ser mig här från köksfönstret där bakom. Yes, men det är det. 2000 spänn fattigare i alla fall. Theodor har varit ute och spelat lite basket på vägen. Vad kom grannarna och sa till dig? Nu kan du säga till mamma att hon kan flytta bilen. Han förstod att jag hade smitit undan för att det blev för svårt. Pinsamt. Tur att det var du som fick stå där när han kom. Ja. Ja, jag ska väl gå ut och flytta bilen då. Känns det som att du har energi att spela basket? Ja. Bra. Det betyder att du inte är jättesjuk. Nej. Klockan är 2:30 och vi har plockat in allting. Vill du ha din bulle nu? Ja. Ja. Du äter den där uppe eller vart ska du äta den? Där uppe. Där är på ditt rum. Ja. Kanelbulle. Mm. Ska du välja först eller så du väljer den som störst? Ja. Kan du ha den? Nej. Mm. Då tar jag den där. Ja. Jag har hunnit vila lite och om ungefär en timme är det dags för oss att åka. Theodor är ju lite piggare, han har blivit liksom piggare och piggare under hela dagen. Så att vi ska åka, Melissa har kommit hem nu också och så ska vi hämta upp mormor som ska följa med. Men sen har ju Theodor valt att han ska öppna sina presenter på kvällen efter den här middagen. Theodors pappa, min man, alltså barnens pappa, ska ju också med såklart. Men han möter oss i Stockholm, för han jobbar i Stockholm idag. Så, vi ska hämta mormor sen och åka och möta min man där. Men sen när vi kommer hem från Pizza Hut, då ska Theodor öppna sina presenter. Så jag har tagit fram alla presenter och jag tänker att jag ska göra ordning det här lilla bordet här i tv-rummet så att vi kan sitta här när vi kommer hem. Och jag hittade den här lilla födelsedagsflaggan som vi alltid hade när barnen var små. Sen har vi inte haft den på ett tag. Jag inser ju att det egentligen är Melissa, så det står Melissa och hennes födelsedatum på den här lilla foten. Och den skulle behöva putsas, silvret på den. Men jag ska se om jag får ihop den så kanske vi kan ha den här på bordet med alla paket så det blir lite fint, tänker jag. Det är min idé i alla fall. Själva hopskruvandet är ju inte jättesvårt. Det är att få flaggan på platsen. Okej, själva foten har jag fått på nu då. Så att den kan stå. Men nu måste vi hissa flaggan också för det har blivit något trassel här på snörerna. Jag vet inte ens hur man hissar en riktig flagga. Men det här kanske inte är lika svårt som att hissa en riktig flagga. Vi får se. Jag fick upp flaggan i topp här på flaggstången. Så jag tänker mig att den ska stå här i mitten på bordet. Jag tog bort ljusen och det. Sen har jag alla paket här så jag tänker att jag packar upp dem på bordet. Så att det är redo när vi kommer hem sen. Jag ställer dem bara en liten hög. Det här kortet. Det tillhör ju den här presenten som är från farmor Kai, så jag ska sätta på den så att det blir rätt. Så.
har ju några stora, de kan vi sätta här bak. Vi har ett jättetungt nere i botten. Jag vet inte om ni såg den här videon där jag slog in alla paket. Men då vet ni att det tunga, det kommer jag knappt kunna lyfta upp här. Så vi kanske ska ta det först och sätta här bak underst. Nu tror jag att alla paket är redo för när vi kommer hem och flaggan i mitten. Den är ju lite, alltså man skulle ju vilja att den hängde så här, fast det gör ju inte riktiga flaggor heller. Så det kanske blir bra, men det ser lite fjompigt ut när den bara lägger sig. Men vi fick ju upp den i alla fall. Och här är alla paket. Vad är det för dag idag? Dagen efter min födelsedag. Dagen efter din födelsedag. Kom vi iväg och käkade pizza igår? Mm. Var det gott? Mm. Mm. Och sen åt du glassbuffé? Mm. Sen köpte du godis? Mm. Så det var värt det, eller hur? Mm. Ja. Sen åkte vi hem, och vad gjorde vi hemma sen? Öppna presenter. Ja. På kvällen, precis innan läggning, öppnade du alla dina presenter. Var du nöjd med alla presenter då? Ja. Var du nöjd med dagen förutom att du blev sjuk? Ja. Ja. Det var en ganska trevlig kväll och mormor följde ju med hem också. Och du fick paket även av mormor. Mm. Ni har ju redan sett vad Theodor fick i present om ni har sett videon innan den här videon. För jag filmade när jag slog in alla dina paket. Men den stora frågan är, vilket paket var du mest nöjd med? Mm. Mina Jordans. Dina Jordans. Och de hade du inte ens önskat dig? Nej. Nej. Var det en överraskning att få dem? Ja. Ja. Jag såg att du blev glad när du öppnade dem. Men något som är väldigt roligt som faktiskt mormor sa när jag skjutsade hem henne igår efter du hade öppnat dina presenter. Och som stämmer ganska bra. Då sa mormor så här: det är så kul att ge Theodor presenter. För att han blir så himla glad för allt han öppnar. Det är roligt. Ja, det är roligt. Och du blir oftast väldigt tacksam för presenter. Så det är väldigt roligt. Men jag tänker, vi har byggt ihop lite inne på ditt rum. Av dina nya grejer. Ska vi gå in och kolla så kan du visa. Okej. Okay. Okej, så här har vi Theodors rum. Och först fick du något som de faktiskt inte har sett i den andra videon. Nej, gardinen. En mörkläggningsgardin. Jag ska stå så här så att det inte blir motljus. Men du har tyckt att det har varit så ljust i ditt rum och du inte haft några persienner. Så vi köpte mörkläggningsgardiner. Så det fick du. Ja. Annars då? En mini-basket. Är det det som du var mest nöjd med? För jag tänker, de har ju sett allting så du behöver inte visa allt kanske. Nej, men... det var roligt att få den här. Basketkorgen, vi har inte fått upp den än. Den ska hänga på dörren. Och sen har jag fått mina hantlar. Ja, de har vi byggt ihop. Ja. Och sen var det ju Jordan, de står ju där nere. Men vi har ställt upp kartongen här i ditt rum. Ja. Jag är jättenöjd med min födelsedag. Om ni gillar den här videon så kan ni likea den. Like upp videon om ni gillade Theodors födelsedag. Synd att du varit sjuk. Men det verkar ändå som att du hade en... helt okej idag. Ja. Det var allt för den här videon. Nu ska jag gå ner och göra lite frukost till dig, tänkte jag. För du är hemma från skolan idag också. Mm. Men likea upp videon som sagt om ni tyckte den var bra. Annars så ses vi i nästa video. Hejdå! Ja, hejdå!